Med tiden så nöts bromsklossarna i oket och då kan man reglera genom att spänna vajern lite grann så att man har samma bromseffekt och inte för stort glapp i handbromsen. En annan sak är ju att om man är slarvig eller om man tappar skoten, då kan bromshandtaget gå av här och då är det ett handhavande fel. Så det är inget garantiärende, då har man ju tappat skoten eller vält skoten. Du bromsar och då har du mekanisk broms här. Handbromsen har även en elektromagnetisk broms som går ner till motorn där spänningen slår om så att du saktar ner så att du har en frambroms. Den styrs ju av en magnet i bromsantaget och en sensor som läser magnetfältet. Så att när du bromsar så blir det svagare och då ger en signal till motorn. Så du behöver liksom inte vara våldsam vid bromsningen, för bakbromsen låser. Låser den inte så får man reglera vajern så att man låser. Och det här kan man ju prova genom att bara snurra på bakhjulet och känna att det nyper.